C'è fora. Kom. Du fick en stor, va? Ja. Utanför. Jag behöver en shot. Let's go. Jag ser när han är. Två stycken. Okej, kom. En knockad. Han var inne. Wow, snor dem bara. Du som verkligen behöver dem. Jag ser inte att du har fri. Uppe där vi var innan. Två stycken. Pusha dem. Nej. Det var verkligen bra det. Ja. Tryckte jag för slänga. Jag var tvungen att ladda, det inte jag gjort. Trap min. Det blev burst här om du går. Ja, fan. Och det är salt då, för de har jag bara 14. Ja, det har jag. Det finns här inne också. Om man går in till vänster och vänster. Byt upp nu, då skjuter jag. Yes. Jag har noll material, så det här får se ut. Jag har 120 trä bara. Jämför med noll. Och jag ser en. Två stycken. Över vägen. Ja. Och en så är på övervåningen. Ser på övervåningen här. Det är fler folk här. Två skall. Små Porsche. Okej. Klara mig på sidan. Det ska komma. Vi går fram. Ingen sköld. En där inne med. Jag ser. Död. Direkt? Ja. Kör du dubbelpump? Nej. Finns lila... Skar. Skar, nice. Fick du glida eller? Nej, jag har lila. Okay. Har du sniper? Ja. 54 behöver du. Ja, här. Har vi ingen launch på, va? Jo. Det ser skönt.
Ska vi dra eller? Ja. Kanske vi måste ta några lagspel nu eller? Tror du vi ska spara dem? Det är så jävla tråkigt att springa. Okej. Okay. Måste hitta folk fort så vi kan döda lite. Mm. Tror det byggdes då. Det fall byggt en jävla massa. Mm, jag ser det. Åh, vi huset här till höger, Benjamin. Jag är precis framför. Ja. Nej, bakom. Jag hosade han direkt här nära, du vet, när vi sköt ner. Han fick fan flyga. Jag har jättemycket snipeskott om du låter bakom. Okej. Jag vet inte hur jag hade dem. Fan tror du de är? Jävlar vad stor cirkeln är. För så lite folk menar jag. Vi skulle ändå iväg från till. Ej, här vid där de har byggt, spring igen. Ingen sköld. 60 utan sköld. Dör, han andra är lite längre bakom. Oj, det är synd om dem ju. Ibland känns det som att man möter folk från konsol. Jag menar, de sköt ju aldrig. Det är bara det som försöker sikta in på oss någonting. Man kanske precis köpt. Folk kan jag. Okay. Säkert 70 utan, eller med sköld. Ser jag inte den? Precis här bakom. Alltså bakom kullarna precis. Okay. Bakom trädet, bakom oss. Han får mig, vart är du? Han dör. Vi är i lastbilen. Träffade. Den är bakom lastbilen. Jag håller på hela utfrihet. Fan vad han träffar. Får du pusha. Jag blev beskjuten av någon andra. Avslutar du han? Jag har ingen sköld på, det är lastbilen. Det är så att pushade bakom. De pushar bakom nu. Två stycken. Tre, 70 skölden. En pushar close. 100 skölden. Jag ser inte han. Nu är vi close. Bortom container han är med. Han är inte annan sköld. Oj, det var bra svenska där. Han är där.
Wow, vi skjuter en Southwest också. Och så var fallet mot oss. Jag knockade han där nere så vi har lite tid. Yes. Det är fortfarande vid lastbilen. Behöver du small portion? Ja. Släpp. Har du bara en? Va? Har du bara en small portion? Ja, det var allt jag hade. Okay. En knockad där borta. Kolla någon som träffar mig. Det är den lilla... Han healade han. Han... Försökte avsluta men jag lyckas inte. Han dog. Vad händer med de under oss då? Jag vet inte, ingen aning. De borde egentligen bara gömma sig nu. Självklart har vi inte tur med frysen. Emil, kom. Vadå? Kom, spela. Ja, det är kul. Vi gick det över, jag gillar. Har du blanchspel? Nej, tror jag. Jag har bara 17 skott i assault rifle. Jaha, oj. Här då. Men du behöver inte droppa ner dem hela vägen. Linkad. Ja, jag blir linkad någon annan. Jag måste springa på det. Snälla. Mycket bra. Så vi går ut på baksidan. Ja. Akta någon som är close på. Yes. Wow. De borde fan vara här inne. Jag såg en springa söderut härifrån. Vad var det? Nej. Jo, en är jätteklos. En till här framme. Kör träffortet där borta. Är han här inne eller? Ja. Han hoppar ner mot mig. Nej, inte. En är dinken. En knockad såg jag. Jag måste heala alla. Yes. Tycker du borde pusha nu när han är downad? Bara gå upp alltså, bygg. Ja, jag har inte mycket material. Kan du bygga? Ja. Kör. Jag var downad här precis, där du är. Yes. Downad igen. Han andra då? Han är också där. Ja. Lila bolt action, den får du inte ha. Jag har guld och så. Finns small portion, kom. Okay. Nerför. Fan, det sista. Thank you for watching and don't forget to leave a like and subscribe for more content.